Båda spelarna har presterat väldigt dåligt idag. Men han är mycket kända för sin spelskicklighet. Den har de inte visat prov på under denna match. Oj, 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 vad fin. Oj, vad skicklig han är. Ja, men han har ADHD, den här spelaren. Tidigare haft problem med aggressionssvårigheter. Nu känns båda mycket taggade.